avsnitt 178. 78. Då blir det, när vi gjort den så är det liksom bara 22 kvar, 200, 22 veckor fram, det är vi. Då är vi bort till september någon gång. Hej och lite semester ska jag nog ha, så det kanske blir lite senare. Idag tänkte jag att vi gör en riktigt snabb provning. Vi tar och pratar raw food. Raw food är något sånt här som en del gillar. Liksom det är oprocesserad mat, oftast kall eller på något sätt väldigt lite processerad. Väldigt lite värmd och så vidare. Det finns choklad som är raw. Här har vi Organic Mool Raw Chocolate. Dark with cocoa nibs. Krossade kakaobönor i en 60, vad nu var det nu då? Nu glömde jag bort det. Hej då. 64% i choklad. Och här har man alltså då krossat chokladen och gjort den utan att göra allt för mycket upphettning, utan att göra allt för mycket rostning av bönor och sådär som man brukar göra. Så den är så nära naturen som möjligt. Och naturligtvis så är det ju organiskt odlat och det är Vegetarian Society approved och det är vegan och free from dairy, refined, cane sugar, gluten, soja. Här är det liksom bara rena rama ursprungsgrejerna. Så lite ingredienser som möjligt, så lite processerat som möjligt, så jag ska sluta prata. Jag kan sluta öppna den här istället då. Det som inte är rå, det är förpackningarna. De är plast. Varför har man plast i en råprodukt för? Finns det ingen bättre för? Så. Titta på den. Glansig och fin, men det är en massa kakaokross ovanpå där. Jag trodde de skulle ha den i själva. Jo, men det är kanske i också. Det är gjutet lite grann så. Vi tar då. Bryter av en bit. Nej, det var inga kakaobönor. Det är kakaobönor gjutet i de olika bitarna där så. Men inte nere i själva kakaomassan. 64% kakao. Såg inte vart bönorna var ifrån. Det stod inte heller. Nej, det står inte. Ja, vi kör ändå. Väldigt fin mörk brun färg på den här chokladen. Och så har vi krossade kakaobönor. Ingjutet i toppen på dem. Vi tar och luktar på den. Och det luktar nästan lite syrligt, lite citrusfruktsallad. Så luktar det lite torr, mörk choklad naturligtvis. Men dominerande doften är faktiskt en fruktsallad med apelsin och det är äpplen och det är röda vinbär och det är ja, lite allt möjligt. Lite syrligt sådär. Vi tar och smakar. Tjocka bitar. Ändå lätt tuggad. Rå kakaosmör, rå agavenektar istället för socker, rå kakaopulver och rå kakao, frossade bönor, solroslecitin och vanilj. De har alltså pulver istället för choklad, själva kakaomassan. Och rå kakaobatter stod först. Därför är det så lätt. Den är lite vattnig i konsistensen. Väldigt lätt, inte så tung och mastig som 64% choklad brukar vara. Har en syrlig smak. Lite tropisk. Här har vi blandning mellan krusbär, röda vinbär och lime. Kanske lite apelsin också. Och sen har vi den här kakaokrossen som ger en torr, träig kakaokaraktär naturligtvis. Nästan lite kaffesmak på dem till och med.
Men chokladen är ovanligt lätt. Den rinner väldigt lätt ner i strupen. Den smälter väldigt lätt. Därför att det är kanske väldigt mycket kakaosmör i. Kontra en vanlig chokladkaka med 64% kakao. Allt. Hur det kan vara så. Agavenektar istället för raffinerad socker naturligtvis. Ja. Ja, helt okej. Okay. Inte himla stormande sådär för att den vill jag käka upp hela den här biten på. Men 6 och 10 ger vi. Och vi är nöjda med det. Eller vill ni ha mer? Det får ni kolla på nästa måndag i så fall.